Så, här är första instruktionsvideon för spelet Kampen om Fluxkristallerna. Och allting börjar i den här sagan som handlar om äkta frihet och om äventyr. Som en del säger inte finns överhuvudtaget. Andra säger att det bara finns i drömmar och en del kämpar för att frihet och äventyr ska finnas. I den här världen så finns frihet och äventyr. Vi har böljande fält och vi har djupa skogar och vi har magiska universitetet här. I den här världen så finns det någonting som kallas för flux. Ett flöde som går igenom världen och bestämmer och styr hur saker händer, hur äventyr sker. Och de fria folken, de kan ibland fånga den här fluxen i form av fluxkristaller, ser ut så här. De är mer värda än guld och ädelstenar, för om man krossar en sån här, då får man möjlighet att ändra någonting som redan har hänt. På det viset kan man styra ödet, sitt eget öde och vad som händer med världen. Men i öster växer den onda trollkarlen sig allt starkare. Och han vill styra hela världen och ta över de fria folken och ha alla fluxkristaller själv, så att bara han kan styra vad som händer och människorna, alverna och dvärgarna inte kan påverka sin värld. Han får de fria folken att tro att guld är viktigare än fluxkristaller. Och han bygger upp en armé av monster som anfaller de fria folken. Och de måste använda mer och mer av sina fluxkristaller för att försvara sig. Och om den onda trollkarlen lyckas så kommer han ha alla fluxkristallerna. Och ingen har fri vilja. Men den onda trollkarlen vet att långt ute på fälten i en liten by finns det några äventyrare som kanske kommer att utvecklas till hjältar och driva bort honom. Ni är de hjältarna och ert äventyr börjar nu.